Nu sitter jag här vid ett hus som kanske är bekant för några. Som ni ser här bakom mig så pågår det en renovering av Kuddnäs. Och just, det finns en hel del historier just här på den här gården som har hänt och mycket historier som finns att berätta. Bland annat när Nykarleby en gång brann så var folket här på Kuddnäs direkt så här att ja, oj nej, här finns en massa människor som nu behöver hjälp, som har förlorat sina hem, alla sina ägodelar och så vidare. Och det blev, enligt min förståelse, så här direkt att oj men välkomna hit, välkomna till oss, här får ni någonstans att bo, här får ni tak över huvudet, trygghet, tills ni har ordnat upp era liv. Vem vet, kanske de fick stanna längre om de ville, men det fanns den här på något sätt en annan typ av medmänsklighet än vad det finns idag. Att människor var mer, man värderar människor på ett annat sätt. Det kan hända jag har fel, motbevis mig mer än gärna, men jag tror att just människosynen och människovärdet har förändrats och att människor idag är kanske inte riktigt lika villiga att hjälpa som förr. För förr visste man mer vad det kanske betydde när någon förlorar någonting för att man själv hade förlorat någonting. Men det vet inte alla idag. Och var behövs hjälpen nu? Vem kan man hjälpa? Ifall någon behöver hjälp så är det kanske i dagens läge mer att man säger aj, du behöver hjälp, men jag ska kolla runt lite och så hör jag av mig imorgon vem som kan hjälpa dig. Ja, det blir bra. Ja, det är mer den typen av hjälp som ges idag. Och precis just med den här renoveringen nu, att jag vet bara med mig själv att jag skulle behöva en grundrenovering, en förnyelse av mina tankar och en förnyelse kanske i hjärtat för att bli en bättre medmänniska. För allt är omöjligt. Till och med är det möjligt att förvandla sig själv och göra sig själv till en bättre person. En person man vill bli mött.